Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad. Utprovning, eller custom fitting som det kallas. Det ger golfspelare fakta på hur de svingar, vilka inställningar de bör ha på sina klubbor och mycket, mycket mera. Glimt Sport besökte grabbarna på Golfstore på Karlstad Golfklubb för att få en djupare inblick i custom fitting och hur det kan göra dig till en bättre golfspelare. Ja, det är oerhört viktigt. Det är ju en självklarhet i min värld. Lägger man ner, som många gör, väldigt mycket tid på sin golf, så bör man ha anpassade klubbor och rätt utrustning. Björn, du har varit med oerhört länge. Du har ju varit med om utvecklingen i det här. Ja, det har blivit otroligt stor skillnad. Liksom. Nu är det väldigt lätt att sätta ihop rätt skaft och med rätt klubbor och rätt grepp och så vidare. Så det är riktigt enkelt idag. När det kommer in någon i shoppen då, som inte är riktigt säker på vad han ska ha, vad säger ni, ta en custom fitting, så visar vi er och förklarar. Ja, nej, men för det första måste en få förstå att de måste boka in en tid liksom, så att vi kan testa ut. Och för alla är olika långa, liksom, olika kraft, liksom, olika skaft. Det är jätteviktigt att få testa ut. När ni tittar på den här spelaren, eller en lång spelare, då tänker du annorlunda när den är kort? Eller det är lite olika förutsättningar naturligtvis. Ja, det blir det ju. En vanlig dag så kanske man har i 8 tester, och det kan ju vara 8 olika typer av spelare och 8 olika önskemål. Så att varje kund, varje spelare är unik. Sen är det ju inte sagt att för att man är lång ska man ha förlängda klubbor. Det är ju där som själva utprovningen och anpassningen kommer in. Och det är ju då vi vill se spelarna slå bollar. Och se svinghastighet, se kunskap naturligtvis. Och så gör man en bedömning och sen tar man fram material. En annan som är lite grann, inte kanske mer riktigt på den nivån ni är, men man tänker först och främst skaft, sen lie och sen klubbhuvud. Ja, ungefär i den ordningen. Sen är det ju viktigt att den klubban man går härifrån med, den ska man hantera. Det är många som kommer in med önskemål. Jag vill spela en avancerad tormodell, men har man inte kunskap, då blir det inget bra. Utan våran uppgift är också att anpassa typet av klubba till rätt spelare och rätt nivå. Fyll på det, Björn, för det där med att välja till rätt nivå, va? Det är din grej. Nej, men jag måste ju få rätt liksom, vinkel på klubban. Jag måste få rätt längd och rätt skaft liksom, för svinghastighet. Många liksom, duktiga spelare kanske på touren och så vidare, de ligger kanske på 110-120 svinghastighet, som måste ha väldigt styver skaft liksom, mot en amatör kanske ligger på 70-80. Liksom. Så det är otroligt stor skillnad på utrustning. Och sen så har ju spotten i bladet här blivit större också under resans gång, mer förlåtande. Ja, det blir mycket, mycket mer tå här och mycket, mycket mer trampolin i både drives och även i gängklubblad, så att de går längre för varje år. Du sätter ju på en liten klisterlapp här, du kan berätta varför. Ja, det är för att kolla av lajen på klubban då, så att den får rätt vinkel på klubban, så att där ska att det skaver av här mitt på klubban när den slår då. En slag. Och träffar du väldigt långt in på klubban som har gjort här, då är det väldigt lätt gjort att bollen går till vänster, och då blir det att hälen tar i liksom marken och klubban sluts och går till vänster. Tvärtom då, så ja, men träffar tån, tar tån i, klubban öppnar sig och går till höger om man säger då. Det här med lajen här, alltså det är ju egentligen hur långt man står ifrån bollen. Det är delvis hur lång man är själv, om man säger hur lång eller kort man är. Och då har vi på skärmen här borta, där ser du ju hur bollbanan är. Ja, absolut. Och där ser du hur långt han har gått, till exempel 137 meter, där landade han. Du får svinghastighet, och det är svinghastigheten 82 miles per hour. Och du får även bollhastighet 106,9 då, som är på skärmen då. Och bollen går lite vänster, och det kan vara lite med lajen att göra. Träffar alltså i hälen för här, och då går han lite vänster. Prata meter direkt. Här är ju många så här med längd och så här. Mm.
Ja, precis. Men det är ganska viktigt med skaft och så vidare. Då, vilket skaft du ska ha. Du ska ha regular skaft, stiftskaft, extra stift eller damskaft till exempel. Då. Så har det mycket med hur hårt du svingar på bollen. Då. Och det hör ihop med längden. När du väljer ut av Björns skaft här, hur resonerar du i grunden? Ja, men som sagt, vad är svinghastighet liksom när... Ju lägre svinghastighet, desto mjukare skaft. Om vi börjar med de mjukare skafterna så är det junior- och damskaft. Och då är det ju vikten och att svikten i skaftet är mer svikt och vikten är lättare, man säger, i det skaften. Och ju hårdare den slår, desto hårdare skaft och desto mer väger det skaftet också. Då. Så det... Hur mycket olika hårdheter finns det? Oj. Det finns hur mycket som helst. Kan jag säga. Allt från... Kanske ett 50 grams damskaft till 140 grams stålskaft här. Men där, när du väljer ut ett skaft här, då går du utifrån vad du ser framför dig från en person och hastighet? Och... Ja, precis. Absolut. Så det är enbart svinghastighet. När du börjar lira då, vad ska du spela om du är nybörjare? Vad ska man välja för en skaft, tycker du? Ja, men det är samma sak där. Det finns många nybörjare som slår jättehårt på bollen och många som slår... Så jag kan inte svara på frågor innan jag ser personen slå bollen. Så här, så det. Då bör du göra en custom fitting. Ja, absolut. Det är ett måste. Ditt slag här med järnsjuan här, Björn. 82 miles per hour här. Men Tiger Woods och grabbarna, det är en annan nivå. Ja, ligger lite högre i svinghastighet än vad jag gör. Absolut. Så det... Det här var med järnsjua, men med drives och så vidare så kanske jag säger att jag ligger mellan 100-105 och de ligger på toren 115-120 miles per år. Nu är vi inne på lite mer high-tech här och du har det här klubbhuvudet. Du visar vart spotten är och det vet väl de flesta, men den ligger ju här den. Sweetspotten, ja. Jag träffar mitt i EM, så är det absolut. Och det är den som har blivit lite större nu på senare år. Själva sweetspotten kanske inte är större, men däremot kan du missa mycket mer. Alltså du har större felmarginal liksom, och bollen går hyfsat bra ändå. Men sweetspotten är ju nästan som en knappnålshuvud i vilket fall, så det är svårt att förstora den. Och förr i tiden köpte man en golfklubba i en del, nu kan man köpa den i två. Absolut, nu går det att ställa in, för nu den här klubbhuven driver en 12-gradig och den kan du ändra från 10,5 till 13,5 med skaftets hjälp här då. För då sätter du en adapter här och ställer du den på standard, då är det ju precis standard, då är det 12 grader. Sen går det att justera den här med från plus 1,5 minus 1 och standard och minus 1. Hur ändrar man under tiden man går han till vänster, skruvar vi höger eller? Det går att ställa den både så han går lite mer vänster och lite mer höger, men du får inte ställa om den under rondan. Då blir du diskad till slut. Får plikt till att börja med. Men ni vet ju det på den här långa slagen här att har man lite drå, alltså man spelar från höger och han går lite vänster, då går han längre. Absolut, så det är många, de flesta ställer vi in på drå. Helt rätt, Lennart. Det är alltid drå nästan som gäller. De flesta fejdar eller slicear lite. De olika fabrikaterna naturligtvis, det finns olika skaft i olika huvuden här. Ja, absolut. Så det är ju liksom, det är en djungel liksom. Det är jättemånga märken, olika skaft, olika fabrikat. Så det. Men de passar givetvis inte ihop till andra fabrikat utan samma till samma. Ja, och då är det där återigen det här med att ett hårt skaft kanske är för den som är lite... Ja, lite mer. Kanske har spelat lite längre och slår riktigt långt om man säger så då. Ja, där har du ett nytt huvud på också. Kan du berätta vad du satt på där? Nu bytte vi till ett damhuvud. Och det är lite mer loft på. Då går det från 12,5 till 15 grader. Och ner till 11. Och sen så har du återigen här när du har skruvat fast. Där får vi titta här när du kan vrida här också. Så att du kan få en annan väg på bollen igen. Ja, precis. Absolut. Så du kan få som sagt drå och... Standard rakt och även lite öppet om så här klubbhuvud. Det finns ju snart att spela i många år som har svårt för de drar alltid bollen till höger och så där. Då är det där en möjlighet att korrigera lite. Ja, absolut. Och, är det riktigt mycket höger så är det till och med en offset driver som är ännu mer stängd än den här drivern är. Då. En offset driver, kan du förklara lite mer? Den är inte skruvbar då, men däremot så går han väldigt mycket in i halsen här. Mm. Så... De blir ännu mer stängt, så den här går ungefär 15 meter mer vänster än en vanlig standarddrive gör. Är det sånt som efterfrågas en hel del här? Absolut, så det är otroligt många sådana drives.
Och kan hjälpa spelare då? Ja, absolut. Då har vi plockat fram några värtsar här. Och det är ju någonting som också har utvecklats med olika grader så genom åren. Ja, här är det liksom att få rätt längd på inspel. Om man säger, och då brukar många har en värts upp till tre, fyra värtsar de här som kanske man ser lite mer duktiga på tv. Så det är ju hur långt du slår bollen, liksom, de är korta slagarna. Ja, vad ska man tänka på då när man ska ha en värts? För det är ju ändå där bogey eller par kanske. Det man bör tänka på är nog att den får längdmässigt att den får kanske 10 meter emellan varje värts. Då, liksom, att, slår du 60, 70, 80, ta tre olika värtsar, olika längder. Så släpper du slå lösare och kortare utan vanlig full sving. Det är sånt som har kommit mer och mer det här att du lägger ut, för man får ha 14 klubbor i bägen, man får plocka ut någon som har inte spelat och så mer värtsar. Ja, men värtsar har väl alltid funnits i och för sig, bara att det har blivit mer och mer prat runt själva värtsarna. Ni är inga trollkarlar, men ni kan ju hjälpa med de som har en riktig rejäl slice att leva med. Ja, det kan ju vara svårt att rätta till, men dels har vi ju dagens material som gör det lättare. Det går och till en stor del att ställa bort en jobbig slice. Men sen är ju en av våra uppgifter är ju också när vi kör en custom fitting och ser vi detaljer i svingen som vi snabbt kan rätta till och spelaren direkt känner skillnad, ja men då är ju lyckan total. Då får vi en ännu mer nöjd golfspelare som kommer att tillbringa ännu mer tid ute på golfbanan. Och då blir det extra bra. Mm. Har jag fel om jag säger det att det här med svingen är svårare att rätta till än att göra någonting via klubban? Ja, men en sving, ofta har ju många spelat länge och man är en amatör. Men spelar man golf, det vet alla, då vill man spela så bra som möjligt. Och man vill alltid bli bättre. Så fungerar ju vilken golfare som helst. Så att man får jobba länge för att ändra en sving och göra en stor svingändring. Men de här detaljerna som grepp och bollplacering, sådana små justeringar, det är inga problem att fixa. Enklare. Mycket enklare, men väldigt viktigt. Har Robban rätt boll till rätt spelare? Ja, vi... Återigen så knyter vi an till vad det är för typ av spelare som ska spela bollen. Och det är ju väldigt, väldigt stor skillnad på boll och boll. Vi har många leverantörer idag och det är stora märken. Flesta som golfar känner ju till Callaway, Titleist, Strixon, Wilson. Det finns många, många fler också. Men någonstans måste man välja det här. Och vi har valt att ha 4 leverantörer i år. Och sen så har man olika typer av bollar inom samma familj. Så en enkel beskrivning utav det här. Den vanligaste bollen är ju en 3D-boll. Och det är ju enkelt uttryckt. Man har one-pairs-bollar. Många använder det på driving-rangen. Det är därför det inte blir samma längd och samma känsla. Och det kan ju ha att göra med att man inte har så lång driving range. Då kan man inte ha riktiga golfbollar. Då man får ha one-pairs-bollar. Sen finns det tvådelsbollar då. Som är upp lite grann i kvalitet. Väldigt, väldigt bra bollar. Det är väl den bollen tillsammans med en 3D-boll som säljs allra mest. Där försöker alla leverantörer att hitta sin specifika boll och marknadsföra den som den bästa. Kommer vi på golfbollens Rolls-Royce så känner ju alla till Titleist Pro V1. Numer så finns det ju Pro V1, det finns Pro V1X, det finns AVX
Oj. Och det senaste nu som har kommit, det är ju att man har börjat att färga de här bollarna också. Jag tänker på det här egenskapen på bollen, hårt skal, mjukt skal, gå långt, gå kortare. I min värld så är den bästa golfbollen för alla golfare torbollen. Först och främst så är det ju en väl arbetad boll. Tar vi Titleist Pro V1, Pro V1 X och AVX:en, då är ju varje boll i en förpackning runkad. Den har alltså genomgått otroliga tester. Sen är det ju uppbyggnaden i form av skalet. Kärnan sitter exakt där den ska sitta i golfbollen. Tar man en enklare boll, ja, men då kan ju den sitta lite snett. Vi känner det aldrig. Jag skulle aldrig känna det eller se det på någon bollbana. Men tar vi en torspelare så kan det spela roll. Vi har haft bollar eller klubbor här och plockar isär och rackas och fitting och allting. Vad mycket skulle vi säga att bollen gör då, om du jämfört vad mycket klubborna gör? Då? Nej, men man försöker ju pricka rätt så nära man kan komma. Det viktigaste och det vi pratar mycket om varje dag i shoppen här, det är ju att man håller sig till samma typ av boll. Så är man van att spela en tvådelsboll, ja men ena gången Wilson, andra gången Callaway, tredje gången Titleist då. Men att det är samma typ, så man inte pendlar emellan en stenhård golfboll och när det är soligt och fint och semester, då spelar vi torbollen. Det är ingen bra idé, utan välj en boll gärna tidigt på våren. Köper man ett dussin, gör det ihop med kompisen eller frun eller och plocka lite olika i en sån förpackning och testa sig fram lite mer. Då vet man när man går ut på första 10 vilken egenskap bollen har som man lirar på. Precis, och man har prövat den, chippa med den, putta med den. Man känner igen ljudet och alla de sakerna ihop kommer att göra att golfen blir roligare. Och säkert går det bättre också. Robert, skaft då? Ja, eller grepp. Skaft grepp. Och grepp. Ja. Det är ju ofta det sista man gör när man gör i ordning ett järnsätt eller en ny klubba, en ny driver. Greppet har väldigt stor betydelse. Och då är det främst tjockleken på greppet. Mycket känsla. Är man van att spela ett tjockare grepp, ja, men då väljer man på ett nytt järnsätt ofta samma typ av grepp. Men min erfarenhet av grepp, det är att man ett spelar med alldeles för dåliga grepp. Så man kan ha en bra utrustning, men greppen kan ju vara helt söndertorkade. Då kan en väldigt bra bidragande detalj till bättre golfspel vara att byta sina grepp. Ett vanligt Golf Pride, det är bytt och klart ungefär 100 kronor. Och det är väldigt bra investerade pengar. Går man på de här lite mer avancerade, ja men vi har grepp ända upp till 189-200 kronor för de som vill ha det. Men rätt anpassat grepp i storlek och framförallt att de är fräscha, det gör slagen mycket, mycket lättare. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad.